Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Boksoffan med mig Johan Hagesund och Janne Holmbom. Hallå, hallå! Här på Linköpings stadsbibliotek i samarbete med Digital Kreativ Verkstad DKV. Ja, vilka klippor! Ja. Verkligen! Alltså det, vilken uppbackning! Ja, det, och nu är det så mycket belysning här som man funderar på om alla lockar. Du ser mycket bättre ut, Janne, vad du brukar göra. Ja, tack, det är ja. Häftigt. Tack, ja. Du, Janne, ja. På tal om uppbackning. Ja. Jag tänker, författare, när man sitter och skriver, ja. Man är ju ganska ensam. Det är ett väldigt ensamt yrke. Och så, jag tänker, så här, hur blir man ens en författare till att börja med? Ja. Finns det några svar på det? Alltså, det finns ju några så här larviga grejer som säger att du ska ha skrivit 2 böcker för att du ska kunna kalla dig författare. Författarförbundet. Du ska vara med i Författarförbundet. Ja, precis. Ja, lite sånt, va? Jag vet inte. Alltså det här håller väl på att förändras nu. Med möjligheterna till egenutgivning, till mikroförlag, till hybridförlag och alltihopa. Så att jag tycker att en del är ganska snabba med att titulera sig författare. Det har jag ingen problem med. En del nöjer sig med att kalla sig för skriftställare hela sitt liv, trots att de har en enorm produktion av böcker. Jag vet men hur inte. Många är det som skriver skriftställare idag? Ja, det är kanske det är mera min generation. nej, men visst. Alltså, jag tror att man blir en författare precis som med allt annat. Träning. Det är 10 000 timmars regeln även som är där, tror jag. I mångt och mycket. Men till syvende och sist så bygger det på att man lägger tid på att skriva, att man lägger tid på att läsa. Och det är väldigt mycket, vanligtvis, väldigt mycket ensamarbete. Jag tänkte att vi ska prata med en gäst som är mitt uppe i den här processen. Ja. Kanske vi får lite fler svar och perspektiv. Vi säger helt enkelt varmt välkommen till Dina Sasic. Bra, vilket bra uttal. Välkommen Dina. Ja, hej. Hej Dina. Hej. Visst var det jättebra, bästa uttalet idag? Ja, men det var det faktiskt. Och det de inte vet, att Johan har bara tränat en halvtimme. Jag stod här och liksom bara matade uttal. Ja. Men vi hade ju lite olika uttal också. Ska vi börja där? Du har ett bosniskt. Ja, precis. Det stämmer. Jag har ju då 2 efternamn. För ni vet att det finns ju ett E i mitten som är mitt riktiga efternamn och det andra är min mans. Så det är Eminovic och Sacic. Men du är inte så känslig för uttal? Nej, det är jag verkligen inte. Annars kunde det blivit jobbigt här i boksalen. Du kände det ett tag när jag stod där och tränade. Ja. Men det gick bra. Jag är faktiskt impregnerad. Du var jätteduktig. Vi har ju inte hört, vi har inte hört Janne, men vi kan under programmets gång kanske vi höra Janne jag tränar. Dinas efternamn. Okej, men vi börjar så här. Vem är Dina? Dina är en 35-årig mamma till 2 barn. Jobbar som affärsutvecklare på Tranås United som är näringslivsbolag. Bor i Tranås sedan ungefär 9 år tillbaka. Är ursprungligen från Bosnien. Så det är jag för. Det är mer småländska än bosniska, tycker jag, i dialekten. Ja, precis. Ja. Ja. Men vi snabbspolar lite här då. Ja. Så tänker jag så här att en affärsutvecklare, det är det som du jobbar med. Man skulle kunna tänka sig att en affärsutvecklare är en sån som utvecklar affärer. Precis. Ja, och det kan man kanske säga att jag utvecklar affärer fast åt andra. Ja. Jag jobbar då som rådgivare för de som vill starta företag. Så att det är det som är min vardag. Jag träffar nya människor hela tiden som kommer till mig. Och kreativa, gissar jag då. Entreprenörer. Ja, det är väldigt varierande jobb. De som kommer till mig, alltså det, idéerna är hur häftiga som helst. Det är verkligen högt och lågt. Så. Man får både driva på och ta ner kanske. Ja, precis. Ja. Men så är det ju. Och mitt jobb är ju att coacha dem. Så att ställa rätt. Genom att ställa rätt frågor så ska de komma fram till själva. Kanske nästan som en förläggare. Sådär. Ja, just det. Känner igen. Men du, Dina, du sitter du på ditt kontor där. Mm. Och så är det en Fredrik som har bokat in en tid då. Precis. Fredrik Davidsson. Knackar på där eller kommer in. Och det här är egentligen upprinnelsen till ditt författarskap, kan man väl säga. Kan du inte ta oss med dit in på ditt kontor? Ja, precis. Jo. Nej, men jag och Fredrik hade bokat in möte och då hade jag under den dagen träffat andra som hade lite idéer och så sitter man där och en av de första frågorna, varför ska du starta företag och vad är det du vill göra? Så att då kör jag ju samma grej och berättar för Fredrik vad jag jobbar med och ställer frågorna, men du, ska du starta företag? Nej, men det skulle han inte.
Då blir jag direkt så här, ja, okej. Mm. Det får man ju liksom jobba med så. Ja. Men vad är det du vill men göra? Vad gör du här? Ja, precis. Vem är du? Och sådär. Och då börjar han berätta om sin bok, att han tidigare då har skrivit en bok som heter Spilld mjölk. Som var ganska tung. Mycket tung. Du har ju läst den också. Och då är hans idé då att han vill skriva en ny bok. Och söker efter någon som vill skriva tillsammans med honom. Mm. Och han känner så här att det ska bli, ja men han vill ha någon, det ska vara lättsam, det ska vara trevlig, det ska vara lite kärlek och sådär. Och att han inte riktigt har de delarna, liksom, att han vill skriva det ur ett kvinnligt perspektiv, men att det är svårt. Ändå bra självinsikt. Ja, ja, men, det, ja men jag tror att det är någonting som Fredrik har. Fredrik har mycket, men självinsikt har han verkligen. Ja. Fast jag tycker faktiskt att han var bra på att skriva de delarna också. Mm. Så att, ja. Okej. Okay. Men, okay, ja. Men du, där befinner du dig i en professionell situation. Så jag sitter där med min dator, eller vad jag hade. Nej, jag satt med papper och penna. Antecknar lite, och sen så säger Fredrik att, ja men, känner du någon som tycker om att skriva och som skulle kunna tänka sig? Jag sitter och försöker säga, ja, jag ska fundera, säger jag. Och allting inom mig bara skriker, jag vill. Så var det faktiskt. Alltså jag är ju inte unik på något sätt. Jag är precis som många andra människor som går och drömmer om att skriva. Så att jag har liksom tänkt på det här. Och när jag satt där och han ställde den här frågan, känner du någon? Ja men då var svårt det att hålla pokerfejset. Ja, det var, ja, sådär, varsågod och skriv nu. Och så tänkte jag, nu har jag min chans. Men jag kunde ju inte säga det, utan det var att jag ska fundera. Så jag hörde av mig till honom sen och sa att ja, om du är intresserad så är jag det, och jag kan skicka lite texter så får du se hur jag skriver. För det är också väldigt viktigt att han, eller det var viktigt för mig då att han tyckte att ja, det jag skriver ser bra ut. För det vet man ju inte. Nej. Måste man ha precis samma stil då i sitt skrivande? Nej. För att funka ihop som författarduo? Nej, sen är det ju bra om man, alltså om vi förstår båda att det här ska vara lättsamt, det ska vara kärlek som om. Så det, väl, det måste ju finnas vissa delar. Men sen så har ju vi skrivit då boken ur två perspektiv. Så det är en tjej och en kille. Och man hör två olika röster. Mm. För att vi har skrivit varsin del. Så det syns tydligt att det är två som har skrivit. Och det funkar. Det är nästan bra. Och rent praktiskt då är det lite intressant att veta. Har ni suttit tillsammans och skrivit? Eller är det sådär att ni skickar på mejl? Och... Vi har skickat mycket på mejl och sådär, så vi har ju haft gemensamt dokument. Men vi har suttit tillsammans också. Och sen tittat på varandras delar och sådär. Men det är just det då. Ja. Det är ju så intressant det där när man... Jag vet, vi hade ju paret Lars Kepler på Bokens dag, som är ett av författarparen. Och Lars Kepler, som är en fiktiv person, blev ju ett resultat av att de blev så satans, ursäkta franskan, osams i tidigare projekt där de försökte liksom skriva och där de gick in i varandras texter och bråkade. Så de skapade ju en tredje person som de sa, men så här, dit åker Lars på semester och så här tycker Lars i kärnkraftsfrågan och sådär. Han blev liksom en fiktiv karaktär. Han blev en fiktiv karaktär som de hela tiden kunde utgå ifrån då. Och det här är ju, inbillar mig, är det svåraste när ens författarkollegor dyker in på det som man kanske tycker att, när man var då, lägg av. Ja. Rödpennarna har varit framme i varje stycke. Precis. Ja. Och det har ju hänt, absolut. Nej, men vi har ju skrivit i lite mer än två år. Mm. Och jag tycker att vi har lärt känna varandra jättebra. Och så vårt skrivande har förändrats mycket. Och man kan ju säga att mer än senaste halvår har ju bara handlat om att redigera. Så det var ju länge sedan vi skrev klart. Och det är klart, det var ju nästan bra, för när vi kom till den redigeringsbiten, då kände vi oss ändå så pass trygga i varandra att vi kunde säga att men det här känns inte helt okej, eller det här ska jag ändra. Så. Men sen så blev det ju fel också. Vi sa, vi har aldrig blivit osams, men då var det så här, vi skulle gå in i varandras texter, om man säger så. Vi kallade det lite varandra så. Och sen så skulle han då skriva som Elma. Och han gick in och han skickade texterna ibland sådär, men vad tycker du om det här? Och då var jag fortfarande, men det ser bra ut och sådär. Och så tänkte jag så här att när det kom ett röda pennan bara bort. Nej. Men så gick han in i det. Och när jag läste det efteråt då var det ju helt, då tyckte jag var helt fel. Ja, för det blev, nej men han förstår inte Elma.
Hon ändrades, hon blev ju som Erik. Så det var liksom, vi hade våra, jag lärde ju känna min karaktär mycket bättre och visste hur det skulle vara. Så, att, så det funkar ju inte. Så det var liksom att gå tillbaka till Fredrik och säga. Ja, nej men det var, ja precis. Ja. Men han är ju... Men ni har haft högt i tak sådär, att ni har kunnat säga till varandra, nej men det här får du spola eller... Absolut. Skriv om och skriv rätt. Ja, nej men och sen handlar det om att kompromissa. Jag har ju kunnat vara sådär, ja men kapitel 22 bort. Hela kapitlet. Ja men det kan man inte göra så att... Jag vet. Ja, det vet jag. Ja, precis. Nej men också bokens titel. Ja, det var ju också en sån här känslig fråga. Men det var det svåraste nästan. Alltså, eller det var en svår del i själva... Titeln är ju ganska viktig. Ja, den är ju det. Det är det. Och man vill fånga... Och där kan jag ju säga att det var kanske lite oschysst av mig för att vi sa ju, vi pratade om Elma och Erik som titel. Och vi gick ut med det i tidningen också. Mm. Att det var, vi skapade en Facebook-sida med det. Så att jag sa, men jag kände att nu är det riktigt sådär. Så att, och sen när vi diskuterade det tillsammans med er så, ja, så tänkte jag, nej men det kan... Och då blev det en annan titel. Det blev, och den kom Fredrik. Men det var också... Men jag tyckte det var bra argument. Alltså, vi liksom kom fram till någonting varför det inte skulle heta så. Egentligen. Det var inte bara en machete och sen huggade jag ner det tidigare förslaget. Men Karin fick ju en röst. Ja. Så det blev ju två. Ja, ni hade en demokratisk röstning. Lite klart. Så. Och det visar lite på Fredriks storhet också kan jag tycka. Ja. Att han liksom tuggade i sig det, eller hur man nu ska säga då. Precis. Ja. Men hur är det här, vi var ju inne på lite grann att hur blir man en författare och så vidare. Och det här med Författarförbundet har ju det här inträdeskravet att man ska ge ut två böcker. Känner du dig som, nu är ju inte boken ute än, men känner, börjar du känna dig som författare? Jag vet inte, kanske. Det har ju, men det är ju så här definitionen, när är man författare, är det när man skriver... Alla som skriver några texter kanske kan kalla sig för författare och då får man göra det tycker jag. Jag tycker inte det är så himla. Men visst, kan det inte vara så att liksom etikett. Nej, ja men lite så tänker jag också, för kan det inte vara så att det vittnar om att just yrket eller liksom beskrivningen författare att det har fortfarande en väldigt hög klang att det liksom det finns en prestige i att vara författare. Det finns ett snobberi skulle jag vilja tillstå alltså det, och det är ju. Är det någonting man skulle vilja städa ur i hela den här kultursvängen så är det ju koketteriet. Personligen så tycker jag att det blir liksom genant. Speciellt om man inte befinner sig i det utan man kan stå lite så här och titta på det. Då blir det väldigt, väldigt smått. Undrar jag en sak då. Om man, kan man vara inte författare men har gett ut bok? Om man har gett ut böcker men inte är. Jag vet. Alltså you say tomato and I say tomato. Alltså lite så. Jag tycker att står man bakom en text så har man väl rätt att kalla sig för författare. Det är ju faktiskt jag som har författat den. Framförallt om det är en skönlitterär text ska jag tycka. För då, det tycker jag har ett högre värde än att vara... Nu säger han till fackboksutgivaren. Tack för det. Det var sista avsnitt av Boksoffan. Ja, det var det. Om du jämför med entreprenörskap till exempel. Nej, men entreprenör. Ja, och det är väl också ett ord som... Eller bara när man driver företag. Men det är också ett ord som är jättekonstigt. Hur många entreprenörer finns det egentligen? Det finns ett gäng företagare, men det finns kanske inte så många entreprenörer. Och alla av dem är inte företagare. Nej, precis. Exakt. Och det kanske är så med författarskap också. Det här är 10 000 kronor. En modern problematik för författare är ju att många har ju ett vanligt jobb. Precis som du och Fredrik, gissar jag då, som har det här bara som en sidogrej lite grann. Hur har det varit då? Tar man hela familjetiden på kvällar och helger i anspråk? Ja, men det är klart att det tar ju på ens fritid. Så är det ju. Och sen så är det ju i perioder. Jag är ju inte en sån här disciplinerad som säger att nu ska jag sitta och skriva varenda dag lite. Utan det är när jag har känt att nu har jag någonting. Så jag har kunnat sitta kanske 6 timmar i sträck. Och sen så går det en vecka när jag skriver någonting. Okej. Vad har du lärt dig mest då? Alltså om man är inte så mycket skrivande utan mer samarbetet att skriva. Vad har du lärt dig mest under de här 2 åren? Jag tycker att det ska vara en glädjefull aktivitet. Eller vad man ska kalla det för. Alltså det är det viktigaste. Att man skriver och att det ska kännas bra. Att man inte liksom sitter där och fastnar och har ångest över när man inte skriver. För det har jag haft i perioder. Ja. Och man kan inte liksom tvinga fram texter för då blir det inte bra. Nej. Så att det är det jag har lärt mig. Att det är viktigare än att man ska hålla
strikta deadlines att då ska boken komma ut. Och då, mm. Men har det varit, har det underlättat då att ni är två? För ibland kan det vara så att man kör fast och sen är man bara själv. Då, ja, då är det liksom man själv som måste ta sig över tröskeln. Är ni två, då kanske man liksom får ett inspel som gör att man kommer förbi. Sen är det ju så här, ja men absolut, om man sätter deadlines. I vissa delar är jag och Fredrik väldigt lika. Och just när det gäller deadlines så har jag varit så här att vi kan inte skjuta fram så säger okej då. Och så blir det liksom ännu mer. Så att istället för tvärtom att nej, nu håller vi det här så okej då. Men vi har inte haft bråttom någonstans. Men en sak som faktiskt är, och jag, vi ska inte prata, boken heter Säg något kärleksfullt. Men vi ska inte prata så mycket om boken för det. Den finns inte än, ute i varje fall. Den kanske hinner byta titel en gång till. Men det intressanta är, ja, den är ganska nära, den är på tryck. Ja, ja. Men det intressanta är att boken, i boken så är det ju en kulturkrock. Man kan ju säga att det är ensam, vad säger man, bonde söker fru, möter ensam mamma och ensam, och bonden är en svensk mjölkbonde. Precis. Och ensamma mamman är en tjej från Balkan. Precis, som är lite byråkrat och myndighets. Så det, alltså, det är ju en kulturkrock i texten, måste man ju tillstå. Ja. Men det har ju också varit en kulturkrock mellan er två. Ja, alltså, eller hur? Jag menar, ni har ju verkligen två olika, totalt olika bakgrunder. Ja. Hur har det varit då? Men jag tror att det är det som har varit framgångsfaktorn. Det är det som, det funkar helt enkelt. Vi har hittat varandra. Och jag tror att vi egentligen är kanske mer lika än vad vi är olika. Vi har utåt sett så kan det vara väldigt olika. Vi lever olika liv och med olika bakgrunder och sådär. Men det finns ju ändå vissa liksom grundvärderingar, humor, sådär som stämmer bra ihop och som får det. Man hittar beröringspunkter kanske i ett sånt här samarbete. Precis. Och ingen av oss är ju den här liksom envisa och men jag ska ha rätt. Utan vi har varit villiga att kompromissa. Det är rätt skönt med människor som inte alltid framhärdar sin rätt. Det är bra människor. Ja. Vad är det bästa då? Vad är det du tar med dig från hela det här projektet då? Vad är det liksom? Det är väl boken. Precis, det är boken. Något att visa upp det efter världen. Och det är någonting vi har pratat om. Men vad är hela poängen? Att vi kom till och med fram vid en punkt där vi kände att det behöver inte ens bli en bok. Nej. Alltså för jag har haft så himla kul. Ja. Det har varit så roligt projekt. Så att själva vägen dit har varit det roligaste. Sen har det resulterat i en bok. Vad fint. Ja. Ah, Johan, vi kanske ska skriva en bok, du och jag. Ja, nu är det ju lite frostig stämning just nu. Jo, men vi kanske ska skriva om den där frostiga stämningen då. Eller? Ja, jag tänker så här, nu är det ju, snart ska ni släppa boken och det liksom man går in i nästa fas. Men har ni redan börjat blicka framåt och skriver på något nytt? Eller hur ser du, är ni här och nu och tänker att nej, men nu gör vi det här 100%? Ja, alltså, jag vill ju gärna skriva. Det har funnits perioder när vi har, ni ska skriva något nytt och ska vi skriva tillsammans. Men jag vet inte, vi får se. Jag är ju sugen på att skriva, absolut. Vad spännande. Jag har en sista grej bara som jag skulle vilja fråga. För sen är det dags att runda av också. Men med ditt bosniska påbrå så är jag lite sugen på att veta, finns det några svenska författare som är stora i Bosnien? Det vet jag inte. Nej, det kanske var jättesvår och konstig fråga. Jag tänkte att jag ska hitta på någonting bara jättesnabbt. Ja, det är klart, Astrid Lindgren. Ja, hon är ju känd över hela världen. Ska vi säga så att vi avslutar där och håll utkik efter boken. Då vinkar vi. Tack Dina för att du var här. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade. Hejdå. Hejdå. Så, bra. Jag frågade inte innan om jag skulle titta in i kameran. Det har